Hallå, yes. Vad gör ni? Skikta, skikta. Va? Oj, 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 vilken mål. Alltså lyssna, jag kommer äta upp en levande på det här. Ja, du filmar en videoblogg, va? Jag heter Khan! Khan! Allt Khan. Du kan hitta mig på gatan, du kan hitta mig på stan. Sen på Jab Jag är alltid likadan. Han speedar på visen, sen lite när fastnar till skiten. Nu visar jag skillsen. Ej, 15 år men jag märker de flesta. Hur du vet, jag är en av de bästa. Sen på killen så där på mig freshan. Har ju skiten sen jag gick i ettan. Gör det jag ska komma någonstans. Sen på mannen, jag finns överallt. För de som är dövelse heter jag sann. Ni kan leta på gatan, ni vet ju mitt namn. Så fast på den skiten, när är det vår tur. Digga det ej, så syr på mig. Vi kickar på bitet, det bitet tar slut. Tack för idag, för nu ringer min lur. Base.